okej, Jasmin. Va? Nu står vi alltså ute på trailbanan här i Huddinge. Och Elinor ska testa att köra motorcykel för första gången. Kan du berätta hur det känns? Men då är det motorcykel. Ja, det är motorcykel. Det vet jag. Ja, vadå? Du vet att det är motorcykel. Det är 300 kubik. Kan du berätta? Hur känns det nu då? Det är jävla nervös. Nej, du behöver inte vara det, okej. Okay. Jag har inte bytt sönder mina naglar för att jag är så nervös. Det är så skönt. Okej, jag är också lite nervös. Men alltså så kolla här. Det är ju så här värsta hinder och så backar du. Alltså det är sjukt. Ja. Alltså jag kommer inte att... Ja, jag vet. Men jag tror det kommer skitbra. Vi tänkte, alltså det är alltså första gången för Ellie när hon ska köra en hoj. Så vi kör bara liksom på platt mark. Ja, så jag vill ju vara säker. Jag åker till Miami om 2 dagar. Jag vill fan inte åka dit med såhär brutet ben. Nej, men det kommer gå bra. Okej, älskling. Kom här nu. Nu ska du visa mig vart grejerna sitter. Var sitter gasen? Där har vi gasen, ja. Vad är det här för något då? Broms. Broms, bra. Här då? Koppling. Ja, då är stenkoll. Skitbra. Ja. Men jag vill inte ens hur man kopplar. Nej, men du behöver inte koppla. Vi lägger i en växel så kör du på en växel i början bara. Okej, men kommer det göra vara konstigt då? Eller blir nej. Det blir skitbra. Okej, och då behöver jag inte röra den. Då rör jag bara gasen. Ja, bara gasen. Sen har du en broms här också som du kan trycka på med foten. Jaha. Så den kan du ju stoppa. Men om du kör nu så här och så vill stanna, då trycker du bara in kopplingen. Ja. Då blir det frikopplad liksom. Då rullar det bara och... Då stängs den av. Mm, precis. Sen har vi den här liksom, lilla dödmansgreppet som jag ska fixa till dig så du kan ha den runt handleden. Om du skulle flyga av liksom. Ja. Är du med? Ja. Men vadå, som jag vill stanna så ska jag bara hålla in kopplingen. Ja, trycker du bara in den och sen kan du trycka lite på bromsen. På bromsen så kommer den stanna helt. Ja. Ja. Det blir skitbra. Ska vi byta om då? Ja. Bra. Det ska vi göra sen, efter de tar på sig. De här är ju helt nya då. Vi var precis och köpte dem. Eller vi, Jimpa. Oh. Vilken bra kille jag. Snygga alltså. Uff. Oj. Rosa såklart. Oh. Vi känner typ såhär, när det är, jag skulle aldrig säga grund med rosa klänningar. Men när det gäller så här extremsport så är det okej att ha rosa. Ja, det är sant. Det är cool. Alltså, sjukt snygga. Man ska ju se att det är en brud som kör. Ja. Inte för att jag har så mycket att skryta om nu. Alltså i den här lilla träplattan eller plastplattan som ska hjälpa mig. Men det hjälper mig. Alltså om du slår i styret så... Nu har jag på mig ett par byxor. Säger man crossbyxor? Ja, crossbyxor. Och en... magplatta liksom. Ja, som tydligen inte ska kännas någon, men jag känner ju när jag slår. Shit, det ser riktigt tung ut alltså. Bra! Jag ska låtsas lite. Oh. Jag ska på mig min trial-tröja. Här är min tjej det, fy fan. Tung. Men kan du säga sådär när jag har kört klart? Ja, jag säger det sen. Förlåt. Ja. Ja, för nu kan du inte skryta om något som inte ens är bra. Oh, alltså, shit. Ja, bra. Så kör och stoppar den innanför. Ja. Känns det, Ali? Börjar du bli taggad, eller? Alltså, jag blir bara mer och mer nervös. När vi kommer tidigare ändå kunna säga såhär, men det är inte nu jag ska göra det. Som många förstår så jag har skjutit upp på det här så länge jag kan. Men... Nu när ni har tjatat så mycket och Jimpa har tjatat så mycket så känner jag att jag kan inte rymma längre. När man har på sig de här kläderna. Okay. Och så sist men inte minst. Hjälmen. Min favi. Oho. Nya fina hjälm. Det ser riktigt bra ut alltså. Shit, jag måste snapchatta. Snurra, hoppa runt. Oh. Vadå hoppa runt? Nice. Man kan inte gå och hoppa de här skorna. Eller alltså. Kom igen, boots! Fucking boots! Det är lite soltid här också med en pipla på. Man måste få bra syn liksom. Så, okej, hur känns det? Än så länge känns det tryggt, men inom typ en minut kommer det inte kännas så mycket tryggt. Sa du någonting? Nej. Ja, men man känns lite pro-ig. Sätt dig på den då. Kan man sitta på den? Ja, du kan sitta om du vill. Men... Kolla på handen. Så här ska du göra. Exakt så där. Det är så jävla lätt. Starta den, gasa lite.
ja, känna efter liksom vad det är för prylar du håller på med liksom. Får du åka iväg direkt när man gasar? Ja, ja. Ja, ja, ja. Men då man gasar mycket då? Du ska ju bara gasa jättelite, du ska bara gasa. Bara så här typ? Där typ, inte mer än så. Nej. Gör man så här så är det full fart. Gör man så försvinner du baklänges. Men sluta, tänk om man får en jävla ryck bara. Men det är när man får ett ryck sådär. Ja. Då blir det ofta att man kastas bak och då följer ju händerna med. Ja. Så att, men det är bra att du ska få såhär. Det är så med när man går på bakan. Då går du bakåt, ja. Ska den här snygga grejen på också. Jävla sexy. Jag växte Emil upp liksom. Var inte du nervös första gången du gjorde det här? Jo, jag var skitnervös. Jag ramlade med min, eller farsan när vi drog ut hit, så köpte han en hoj till mig. Jag var typ 7 bass, fattade ingenting. Sen åkte vi hem till på tomten och så körde jag hemma. Jag vågade inte köra, för det var så mycket folk. Men jag vågade inte köra, ja. De här jag var pro. Men så kom vi hem. Så ramlade jag på gräsmattan och började grina. Så inåt helvete. Hela hojen bara, bakskärmen sprack. Sen körde jag inte på typ 2 veckor. För jag var så rädd. Så kommer det bli för mig också. Alltså den här trycken mot mina käkar, det är typ tandskydd eller? Ja, typ. Jag känner den här käkarna. Så. Jag ska göra sådär. Det där, bra. Du har tagit fest. Jag måste på med skorna. Jag måste springa efter. Nej, nu ska vi köra. Akta foten. Akta foten. Akta mig. Okej, okay, gasar du här nu, då kommer du fylla ett helvete. Okej, okay, men fyller du det nu då? Nej, men nu ska jag inte här, okej? Okay? Håll i styret nu. Okay. Sluta! Håll i här. Så. Ja. Okej, okay. Nu lägger vi i öppet växel. Ja. Gasar lite grann, skjuter lite känsla. Okay. Ja, bra. Nu gör vi så här. Kolla nu, jag släpper den här. Men sluta, jag vet redan. Nej, men kolla nu. Det går riktigt. Ja. Jag får bromsa. Ja, bromsa. Oj. Inte så hårt. Du är alltså jättehårt. Nu kör du ju själv. Och så går så lite grann, jättelite. Ja, men det känns som att du styr mig dit. Ja, men det är du som styr. Gasa lite grann bara. Bra, Ellie. Min tjej nu, alltså hon kan verkligen köra hoj. Där står hon. Så jävla grym. Oh.
Nu ska jag ge sig på en fet jävla backe här. Får se hur det går. Jag tror det kommer gå skitbra. Eller hur? Ja, det går nog bra. Nu kör vi. Bra! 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 Att åka framåt när man var... Sådär ja. Nu är vi tillbaka och mina fingrar gör fett ont. Ja, men kändes det? Var det kul eller? Det var jättekul! Ja. Eller alltså det var ju läskigt i början såklart, men sen i slutet så vågade jag gasa lite och typ såhär, kände mig inte mer bekväm. Ja, så då var jag tycker kul. Du körde sjukt bra, så i början då när jag sprang med dig såhär, jag bara shit, det kommer aldrig gå, men sen ja, drog vi ut och körde i skogen och du körde helt själv. Ja. Bara upp och ner för backar, bara jag körde växla. På värsta backen själv. Det var sjukt läskigt, men jag är så stolt. Ja. Det var typ svårast att köra när det var så massa grusigt, för då råkar man kanske ibland såhär gasa till för att man... Ja, precis. Ja. Nej men jag är sjukt stolt över dig alltså. Ja, jag förstår att du har Jimpas intresse lite mer nu och det är bra. Härligt. Nu förstår jag vad han gör om dagarna. Mm. Visst är det kul? Ja. Och glöm inte att ge mig en tumme upp om ni tyckte att jag var duktig. Och glöm inte att ge mig en tumme upp om ni tyckte att jag var en bra lärare. Ja, men ge en tumme upp om ni tyckte att vi var duktiga. Jag skulle verkligen uppskatta det. Okej. Okay. Vi säger tack för idag, slut för idag. Vi ses. Hej då!